Att planera tycker pappa Clemens i Lidköping är viktigt. Du, jag tänkte på min golfresa. Har du sett den här poolen, Clemens? Fin. Mycket gräva, va? Hä, inga problem. Vi hyr en minigrävare. Fast ibland blir det inte riktigt som man tänkt sig. Det här badrummet blir det. Fint. Kolla färgen. Blir perfekt att måla om huset med. Men trots allt, slutet gott, allting gott i Lidköping.